fuck? What the fuck? What the fuck? What the fuck? What the fuck? Bill, Bill, Bill! No, no, no! Mina coins igen. Jag dör. Oh, vi har ju mer pack också. Vad får vi mer? Nej. Vänta, han går, nej. Han går för 500. Han går för 800k, 800k, 800k. Boys, han går för 800k. Om vi säljer allting mitt konto nu. Jag måste skicka det till Boppe. Om du överför. Vänta, jag måste läsa på. Det känns som att jag är den enda som inte... Han går fort med narkom. Jag ska bara skicka. Ja, är det 800 narkom? Jag tänkte, jag trodde det var Scream, men det var ju Icon. Alltså jag trodde att alla skulle packa en Icon, oh my god. Nej, jag gjorde SPC. Men om jag för över det. Alltså jag kommer inte kunna föra av på en gång, men... Jag lägger över dem som jag vet går för lite. Jag kan lägga upp det på YouTube. Nej, men det orkar jag inte. Jag skiter i det. Alltså jag orkar inte, Men kör bara dig, jag skiter i det. Fuck det, köra man. Tänk om man får back-to-back icon, det är bara sjukt. Är en border? Det är ingen border, då skiter det. Skitsamma, jag bryr mig inte ett skit. Fuck det här spelet faktiskt. Det skadar allt det här. Det där kan du skada, det där kan du skada, det skadar allt. Alltså, fuck. Hallå ni, jag har fri, jag packar en icon. Vi kör det, kom igen. Det här måste ju få en border. 55 kopack. Det är ingen border, what the fuck, okej. Okay. Jag är på mitt andra, jag har Alexis Sanchez på mitt andra konto. Jag märkte ens allt här på mitt andra konto. Jag måste ha en trailer att spela som en. Jag har mitt lag för typ 800k för den, nej. Gött eller? Det är frågan. Vänta, jag ska bara säga inget med morsa. Ja. Jag packar en Icon heter det på FIFA. Det är sån här gamla legender utan han gick för. Nej. 1 miljon. Va? Ja, det är bättre än vad Messi alla går för. Är du sämre? Jag har... No, men jag, det är på mitt andra konto. Ett nytt lyckas på taket där borta grannen då. Men jag säljer allting, jag har 2 miljoner. Ja. Det kostar typ 4000 kronor, Ricka. Kött. Ja, men nej, jag ska, vad heter det? Jag ska försöka, men jag kommer få göra typ, jag får 10k nu. Eller typ, ja, vi får se, alltså jag vet inte riktigt hur jag gör. Alltså. Vi gör små. Sitter, tappas bra. Gott eller? 784 000 kommer du kappa för. Adam! Nej. Tycker du då? Men jag kommer inte föra upp en gång. Tror du det kommer bli kvar en ripad? Adam. Vad tror ni i streamen? Tror ni jag kommer bli kvar en ripad? Mm.
Lista upp han. Jag har ju packat Kay Walker också, kommer jag på. Ja. 45 kopack. 28. Där har 56 000. Jag ska bara lägga upp det på YouTube. Tack för att du kollade på den här videon. Förlåt att det blev en lång video. Men kan vi då, alltså det här är sjukt. Kan vi då 20 likes för en icon?